om det nu finns människor ute i samhället som känner att ja, men jag vill bidra mer till statskassan genom att betala mer skatt än vad jag är skyldig att göra. Varför inte ge då öppna den möjligheten? Vi frågar då hur den tas emot. Lasse Diding, du är rik som ett troll och gillar att betala skatt. Stämmer den beskrivningen? Jag tycker det bara... Varsågod, säger Aron Modig. Ja, det är bara fjantigt. Alltså, det stora problemet är ju att det finns alldeles för många, alldeles för rika människor. Och att klyftan mellan rika och fattiga ökar snabbt. Och det är ingen betjänt av varken rika eller fattiga. Men då skulle ni kunna minska den klyftan lite genom att putta in... Absolut. Alltså, jag tycker det. Att det borde man göra. Och att... jag vill bara säga att ett sånt samhälle, det blir mer kriminalitet, det blir mer segregation, det blir sämre för alla, och därför bör vi bekämpa det. Sen, det här är ju bara fjanterier, som han är ju rik själv. Den här skatten, möjligtvis en och annan, jag har högaktning för de som betalar in extra för det då, men de flesta kommer inte göra det, inte jag heller, för jag är så jävla snål, det är ju därför jag är rik, för fan. Det är liksom, det är alla rika som jag känner jättemånga, de är snåla allihop, och de gör allt för att undvika skatter och sådär. Liksom. Då funkar det ju lite dåligt. Nej, det funkar. Ja, men jag vänder... inte få in någon. Tänker du sätta in pengar själv på det här kontot? Jag vänder mig emot det här och säger att det är fjanterier. Alltså, det här är ett seriöst förslag. Alltså, jag tycker det är märkligt att den som så vill inte har möjlighet, inte kan betala in mer pengar till statskassan än vad man är skyldig att göra enligt lag, så att säga. Och det är den möjligheten som jag vill införa. Och uppenbarligen, vi hade ju ett antal exempel här, så finns det ju människor som vill betala in mer skatt. Ja, men varför då inte möjliggöra för detta? Det finns 200 människor på jorden som bara, de äger lika mycket som resten, alltså halva jordens befolkning. Om vi beskattade dem med 2% så skulle vi kunna utrota världsfattigdomen i ett slag. Och det är ju det perspektivet man... Mm. Men vad kommer det sig att du inte kan ge av dig själv då, så att säga? Varför måste du tvingas med en tvingande skatt? Ja, det är ungefär som, alltså jag försöker låta bli att äta godis, men jag får inte bli så tjock, men så gör det ändå. Alltså, jag behöver tvång för att bli en bättre människa i massa sammanhang. Alltså, jag har väl dålig karaktär, jag är väl sådär då. Alltså, pengar är som en drog. De som har pengar, de vill ha mer. Och så säger de att hade jag 10 miljoner då skulle jag skänka bort. Men det visar sig sen när man undersöker dem. De är fan med ännu snålare än de som har 10 miljoner. Okay. Jag och Lasse har ju helt uppenbart olika syn på vilken nivå vi tycker att skattetrycket ska ligga på. Lasse tycker lite högre och jag tycker lite lägre än vad vi har idag.